Gunilla Persson, därför har jag och Anna Anka ingen kontakt idag. Hollywoodfruarna Gunilla Persson och Anna Anka har ingen kontakt längre och dessutom har Anna försvunnit helt från rampljuset. Nu berättar Gunilla om relationen i en intervju med Hänt. Den här våren har varit händelserik för Hollywoodfrun Gunilla Persson, 64. I 12 år tog hon hand om sin mamma Iris Persson och vårdade henne i hemmet. Iris var en riktig kämpe, men den 1 mars 2023 kom det otroligt tunga beskedet. Iris hade tagit sitt sista andetag. Hon blev 97 år gammal. Det var en sådan chock för mig. Att hon gick till Gud och Jesus så här snabbt, utan att jag var förberedd på det. Jag visste inte att det här kunde hända på det här viset och att hon kunde ge upp andan så här utan någon varning, sa Gunilla då till Hänt. Gunilla Persson och måendet efter begravningen. Nu berättar Gunilla om tiden efter Iris bortgång och hur hon egentligen mått. Ibland gråter jag hela tiden och ibland inte alls. Ibland känner jag hennes närvaro och att hon har det så bra, att hon inte lider utan att hon har det fantastiskt bra i himlen. Då blir jag lugn, helt lugn, säger hon och fortsätter. Man är ju aldrig förberedd fast att man visste att den här dagen skulle komma. Att inte kunna gå in i ett rum och hålla henne i handen, det är det som är värst, den fysiska närvaron. Men då får man känna den andliga närvaron istället. Begravningen ägde rum i soliga Los Angeles i mitten av april. Anledningen till att det dröjde lite var för att den svenska prästen var fullbokad ända fram till påsk. Begravningen blev såklart väldigt känslosam, men allt verkade gå bra ändå. De Hollywoodfruarna som var på plats på mottagningen var Maria Montazami, 57, och Siv Gotten, 51. De Hollywoodfruarna som var med på mottagningen var Maria och Siv och hennes dotter. Maria var väldigt emotionell och väldigt fint stöd för mig. Hon hade gjort en Janssons frestelse som folket tyckte om väldigt mycket, säger Gunilla. Avslöjandet om Anna Anka. En som däremot inte var på plats är Anna Anka, 51. Nu för tiden har Gunilla bra kontakt med de andra Hollywoodfruarna, men relationen till Anna är obefintlig. Jag kan definitivt säga att jag och Anna Anka är definitivt inga vänner, säger Gunilla till Hänt och fortsätter. Det går ju inte att ha kontakt med henne. Jag tror att hon är helt utskriven ur tv-sammanhang. Jag vet inte vad hon gör nu för tiden. Hon är ju gift med den där tränaren som är 20 år yngre än henne. Hon är väl här idag och håller på med sin träning kanske, kan jag tänka mig. Vänskapen med Maria är däremot en vänskap som Gunilla ser mycket bra på. Jag har en bra relation med Maria. Jag kan säga det att jag har en mycket bättre relation med Maria nu som en vän, säger Gunilla och berättar att även vänskapen med Hollywoodfrun Sofie Prydz är mycket bra. Jag har kontakt med Sofie Prydz också för hon har varit hjälpsam när det gäller Tuss som hade cancer. Hon är ju veterinär så hon har gett oss mycket råd när det gäller Tuss som hade cancer och nu har fått sitt ben amputerat.